athlete here who is on the tour for the first time, and she has done good results so far, Magdalena Pajala of Sweden. Magdalena, hur har det varit att vara med så här långt i touren? Det har varit en jätterolig upplevelse och spännande erfarenhet. Alla säger att de är så trötta, hur känner du dig? Nej, jag tycker benen fortfarande känns pigga, så det ska bli väldigt spännande att åka idag. Är du också en av de som jagar de här bonussekunderna? Nej, jag vet inte om jag har någon chans på dem, men jag ska försöka jobba mig upp i alla fall. Försöka ta några placeringar. Och till topp ska du imorgon. Japp, upp på toppen. Lycka till. Tack. Ja, Magdalena says that she's feeling quite fresh and the legs are still okay. So let's look out for this girl today.